Tusen tack Jens för detta och därmed tar vi öppna upp för frågor. Då öppnar vi upp för lite frågor. Vi börjar med Ann Tiberg här i mitten. Here in the middle, blue jacket, TV4. Ulf Kristersson, what kind of expectations do you have with respect to the meeting of Thursday? What do you think will come out of this meeting, considering that Turkey, before the election, pausa sin parlamentssession? Hur ser tidtabellen ut för Sverige vad gäller en förhoppning om ratificering för Sweden when it comes to hopes of ratification by förväntningarna i grund och botten är inte högre ställda än att det är bra samtal och återstarta. To restart. Det sa jag redan tidigare när vi hade några problematiska veckor som upphörde, samtalen upphörde. Så det är bra att de nu kommer igång igen. Varje sånt möte tidigare har varit ganska odramatiskt. Vi har gått igenom vad Sverige och vad Finland har gjort och diskuterat med Turkiet. Den här gången finns det ganska mycket att berätta om, inte minst terrorlagstiftningens mycket exakta delar. Så att i grund och botten är det här bara ett arbetsmöte som får lite dramatik för att arbetsmötena har haft uppehåll sedan tidigare. Det är ju ännu inte helt bekräftat att det turkiska valet är grunden 14 maj. Mycket talar för det, men jag tror jag väntar tills jag har det helt bekräftat. Och då vet vi också när det turkiska parlamentet stänger inför valet och när de sen kommer att öppna igen efter valet. Vår grundläggande vilja att Sverige och Finland tillsammans kommer in i NATO i samband med Vilnius-toppmötet, det är kvar. Men det som också är kvar är att vi vet att det är Turkiet som so but we also know that Turkey makes Turkey a sort of question to Stoltenberg. If Sweden and Finland do not join hur försenad blir processen då? Vad innebär det om Sverige missar att komma med i tid till toppmötet? Mitt mål och det jag jobbar för är att både Sverige och Finland skall bli fulla medlemmar av NATO så raskt som möjligt och i hvert fall innan toppmötet i Vilnius. Jeg kan selv ikke gi noen garantier på vegne av Tyrkia. De beslutningene NATO skal ta som NATO har vi tatt. The decision which NATO has taken as NATO has taken the important decision to invite Sweden and Finland was taken at the NATO summit in June last year, and the NATO countries have followed the membership protocol for Sweden and Finland, and it has been signed by all the member countries in Sweden. 30 individuelle beslutninger hvor 28 av NATOs 30 medlemmer har ratifisert og så det 10 som ikke har ratifisert. Men jeg jobber for og også i kontakt med Tyrkia for å bidra til at den endelige ratifiseringen skjer så raskt som mulig. To make sure that ratification takes place as soon as possible. Så langt dette den raskeste medlemskapsprosessen i NATOs moderne historie. Sverige og Finland søkte i mai i fjor, allerede i juni ble de invitert til å bli medlemmer, og allerede har 28 av 30 medlemsland ratifisert protokollene. Og som statsministeren sa, så Sverige og Finland i en mye tryggere posisjon nå enn før de søkte, fordi de integreres i NATO-strukturer being integrated in NATO's structures through their status as invitees. NATO is also increasing presence in the Nordic area. Sweden and Finland have been granted different security assurances from, among other things, from USA, the largest NATO country. And therefore it's inconceivable that Sweden and Finland will be subjected to military threats without NATO's reaction. So right now, Sweden and Finland are in a better position compared to before, and two, we're doing what we can to conclude the ratification process as soon as possible. So what is the answer to the question? Sweden will become a member. The question is when. We're doing what we can to conclude the process as soon as possible. Okay, thank you, SVT, blue jacket. Try to be brief. Question to both of you. Hur ser ni på möjligheterna att nå en deal om ammunition till Ukraina under mötet i morgon med EU:s försvarsministrar? Och också, hur kommenterar ni uppgifterna i amerikanska medier om att en pro-ukrainsk grupp kan ligga bakom attentatet mot Nord Stream?
couldn't talk about for Ukrainian group. Det, jag vet inte om det är helt klart. Vi har ju ett välkänt initiativ. Det är Kaja Kallas initiativ från början. It's Kaja Kallas initiativ initially from Estonia that we should help each other, the European countries should help each other. Initiativ från kommissionen. Jag är inte uppsjungen på de allra sista detaljerna. I don't know all the exakt hur det ska gå till. How this should be done not. So let me come back to you. Och den andra frågan där har jag inga ytterligare kommentarer. I don't have any further comments right now. In Sweden, there is an ongoing criminal investigation when it comes to Nord Stream, so I don't plan to comment on the information at this stage. When it comes to ammunition, I'll take part in the meeting tomorrow with EU, but the EU will be taking the decision. What I can say is that NATO countries, a lot of EU members, are now increasing the production of arms and ammunition in order to deliver more ammunition to Ukraine. This is a war of extortion, and this is a fight of logistics to get the arms and ammunition for, and so far NATO countries and partner countries, which we reach NATO is working very closely, then we have reduced our stocks of ammunition to give to Ukraine, but the use of ammunition in Ukraine is higher than their production, and it's not a sustainable situation in the long term. Therefore, during this autumn, the defense industry in NATO countries has decided to increase the production several NATO countries have increased the production in all four countries. And now there are further measures from the EU which will strengthen the process even more to get more ammunition, and the countries go into the so-called joint procurement procedure. This is something which NATO has done for many years, will continue doing that. But it's not many land, none land, four land, or enkelt land. Several countries which supply arms and increase production. The important thing is that it happens, and in order for that to happen, there are contacts between the defense interests, and there are several other NATO countries which have had contacts with the defense interests to increase the production. I know that Sweden and Finland has contributed a lot. Thank you. This is a question to both of you. Which challenges are there in terms of the restart of the discussions and negotiations which will be restarted on Thursday? Which are the challenges? This question to both of you. And then I'd like to follow up what my colleagues from SVT said when it comes to information from New York Times. What kind of information does the Swedish government and Swedish agents have together with NATO regarding the information which was presented that a pro-Ukrainian group could have sabotaged the North Stream? Utmaningarna som jag ser är inte alls i första hand de sakliga. De har varit stora och viktiga, och de finns ju med i trilaterala överenskommelser. Där tycker jag att, och det vet jag att Jens Stoltenberg har understrukit också, att vi har verkligen genomfört det vi kom överens om att genomföra. Och ett stort och viktigt steg är det som vi kommer att ta på torsdag med regeringsbeslut. Så jag tycker att de delarna har varit viktiga och bra att kunna följa. Men jag ser det snarare som gäller i många länder, att vi går in i en inrikespolitisk situation med nära förestående val. Då är alla länder mycket upptagna med sina egna inhemska frågeställningar. Det som har Turkiet drabbats av en helt förfärlig jordbävning som naturligtvis tar enormt mycket kraftig anspråk. Jag är snarare bekymrad över helt andra saker som gör att den svenska och den finska NATO-anslutningen nu helt enkelt inte ligger högst upp på den dagordningen. All respekt för det. Men det pågår samtidigt krig i vår närhet. Och det är angeläget att den process som startar för tog som kan gå i hand så fort som möjligt. Och som jag sa just nu, så jag tänker inte kommentera den mer. Det finns en pågående förundersökning i Sverige. Och det kommer jag inte kommentera förrän. När det gäller möte på torsdag med Tyrkia, Sverige och Finland, så är ju utfordringen där att få enighet om att också Tyrkia skjuter sig till värderingen att både Sverige och Finland har levererat på det de Sweden and Finland have delivered in terms of what they undertook in Madrid. Det menar jag helt tydligt vi har.
både när det gäller kapp och kampen mot terror, samarbete med Tyrkia om kampen mot terror, och också fjärna restriktioner på export av vapen. Men alltså Tyrkia har en annan värdering, och då är det viktigt att man mötes för att drøfte och adressera hur man kan sikre at det en felles forståelse av gjennomføringen av denne avtalen. Og det også som statsministeren sa, det jo, når det har vært problemer, så det i hvert fall bedre at man møtes og sitter inne og drøfter dette, og at vi i hvert fall har fått opphevet den stillstanden der det ikke engang var møter i denne trilaterale mekanismen. Når det gjelder Nord Stream 2-ledningene, så är situationen den att det vi vet är att det har varit ett angrepp att det är sabotage och att det är ett väldigt allvarligt angrepp mot kritisk infrastruktur för Europa. Men det är pågående undersökningar och efterforskningar och det är galt att spekulera i vem som står bak undersökningarna och efterforskningarna. Det vi kan si med sikkerhet what we can say for certainty is that these attacks show the vulnerability of crucial infrastructure, internet cables, gas pipelines, thousands of kilometers of critical infrastructure, which is important for our modern societies. NATO. Gjennom mange år har vi vært opptatt av sikkerheten til undersjøisk infrastruktur, men også grunnen til at vi etter angrepene i Østersjøen trappet opp vårt nærvær, doblet vårt militære nærvær i Østersjøen og i Nordsjøen, og grunnen til at vi også nå har trappet opp samarbeidet mellom NATO-land for å utveksle informasjon og for å styrke beredskapen for å bidra til å hindre tilsvarende angrep i fremtiden, og vi har etablert en egen enhet for å koordinere den innsatsen på NATO-hovedkvarteret mellom medlemsland og også private industri, som ofte spiller en viktig rolle, eiere av den type infrastruktur, for å øke tryggheten til infrastruktur. Så der, da tar vi aller siste fråga fra TT. Kristersson till Stoltenberg, men finns det hopp om att man redan på torsdag kan få Turkiet att hålla med om att det här trepartsöverenskommelsen har uppfyllts? Jeg vil være veldig varsom nå forhåndsannonsere hva som kommer ut av det møtet. Jeg tror det vil være det møtet vanskeligere. Det viktige er at det blir et møte, at vi får i gang prosessen igjen. Og fra min side så har vi da gjentatt flere ganger, og jeg har også gjort det i Ankara og Istanbul, både i fjor høst og Ankara og Istanbul for uksiden. And for a couple of weeks ago, I made it clear this winter Finland have fulfilled the items, the requirements which follow from the trilateral memorandum. Therefore, the time has come to ratify Sweden and Finland. And my question to the Prime Minister, do you believe that the new terror will become a strong blow against PKK's activities in Sweden? Could it lead to further extraditions to Turkey, for example, in any other way? Well, the specific consequences are quite hårt slag mot människor right now, but this will be a serious blow against people who take part in terror activities. I'm convinced about that. There are reasons why other countries have legislation of this nature in place. There is a reason why we want to introduce this för legislation is within the right we change our basic laws and långtgående possibilities. Jag håller med om det. Det är en långtgående lagstiftning. För vi har allvarliga problem. I agree because we have serious issues. Serious problems with this issue. The problem is we didn't take it serious enough. These types of terror activities or participation or financing which was directed at other countries rather than Sweden. Now we take it really seriously and I'm sure that it will be noticeable. Once legislation has been introduced. Thank you. This is the last question. Thank you. Thank you.